Men självklart så siktar man ju på att vara längst upp i tabellen. Det vore ju konstigt att säga något annat. Jag tror och hoppas att vi har kvaliteten nog till att kunna göra det. Och det kändes som de var en bra bit på vägen redan förra året. Med hösten så tyckte jag följer Allsvenskan en hel del, att det kändes som att det var hugget som stucket hela vägen in i mål. Förhoppningsvis så kan det ta ytterligare kliv och utveckling från det och kunna gå hela vägen. En spelsugen Simon Thern är på plats i Dubai med AIK. I höstas kom han tillbaka från en lång fotskada men fick inte mycket speltid i klubblaget Heerenveen där han varit sedan 2015 och lånas nu ut till AIK. Simon Thern har ju sedan tidigare 2 SM-guld med Malmö och 1 med Helsingborg och han ser stora möjligheter att lyckas även med AIK. Särskilt då klubben också nyligen värvade Kristoffer Olsson. Nej, men det är ju jättespännande. Kristoffer är ju en tongivande spelare i U21-landslaget och har spelat ordinarie mittfältare det mesta. Kommer väl lite från den samma höst som jag har haft egentligen och suktar väl efter att få spela matcher och få en viktig del i laget. Så att, jag tror att det kan bli jättespännande och jättebra.